Ibland, Victor och Joel, då går jag runt i affärer. Vad gör du då? Och sen så tittar jag på produkter. Och så tänker jag, vad kostar den här? För att du är ju... Du vad kostar den här? Emil, har du... Hallå! Emil. Är det ingen som jobbar i den här butiken? Under produkterna brukar det finnas en liten lapp där det står vad det kostar. Ja, men jag kan inte läsa. Ja, okej, fortsätt skriva. Men det som det här har lett till är att jag har fått en fantastisk förmåga att kunna gissa priset på vilken produkt som helst. Och då passar det ju nästan ännu bättre att tävlingen som Victor har förberett för mig och Joel idag är just ännu en sån. Yeah, jag vet! Gissa priset! Jag visar upp en produkt, en och Joel gissar priset. Den som är närmast priset vinner. Den här tävlingen går alltså ut på att jag, Emil, ja. Då gissar vi. Innan då vi gissar. Ja, så att estimerar vi när du inte alltså, produkten. Ni får se eller extra på en skärm. Visa. Så ja. Är ni beredda? Ja. 3, 2, 1. Här är första produkten. Ett originalmål på Max. Med beasås. Mer än dipp alltså. Nej. Det är beasås. Kostar såsen olika? Det vet jag faktiskt inte, men det var beasås. Emil bor ju bredvid Max, så han borde ha bäst koll på det här. Jag käkar ju inte onyttigheter. Du är ingen främling för att klampa in på ett Max då och då ibland. Nej, jag är ingen främling för det, men jag är ju en finsmakare. Så därför så säger jag att det här kostar 85. Mm. Jag tror att den kostar 71 kronor. En av er är närmast rätt svar. Är det Emil eller är det Joel? Eller är de båda exakt lika långt ifrån rätt svar? Men säg svaret! Jag bygger upp stämningen, Joel! Jag låter dig fortsätt bygga upp stämningen. Se spänd ut! Emil! Ja! För den här kostar 72 kronor! Ja! Du visste ju det! Fusk! Fusk! Joel, flaggar du fuskflaggan? Ja. Ja, då är det där för fusk om en gången. Nu ska ni slåss mot varandra. Nu ska ni slåss mot varandra. Men det där, om Joel vinner, ja du fuskar dem. Okej. Han fuskar inte, han behövde inte ens slåss. Okej, vem är vinnaren? Vinnaren i fuskerondan är Emil. Så du fuskar inte, grattis. Han måste ju bara älska gissa priset. Så, sätt er nu igen. Man måste bara älska gissa priset. Vad som helst kan hända. Ja, nej men jag har ju gjort den här beställningen. Jag visste att den kostade 71, det är bara att jag trodde att dippen kostade typ lite mer än 15. Målet kostade 65 kronor, och dippen kostade 7. Okej. Väldigt bra. Dåligt ju av dig, Joel. Nej! Vidare till nästa runda! Money. Okej, det här kanske du gillar lite bättre, Joel, för det här är lite din smak. Oh, nice! Är du beredd? Ja. Film! Vad kostar Imse och Vimse, the movie? Den går just nu på bio. Hur mycket kostar en biobiljett? Det står att den är på DVD. Den finns, den släpptes 2014, men den går fortfarande på bio. Okej, barnen kommer alltså inte ihåg vad de har sett liksom. Nej. Jag tycker det är lite kul att man får en förfilm också. Elsa och godnatt. Det kan jag dock inte garantera att man får på bio. Det är en jävligt dålig förfilm så här. Det är en godnattsaga. Barnen har somnat innan filmen börjar. En vanlig biljett brukar ju kosta mellan 100 och 150 beroende på om det är 3D eller inte. Jag skulle säga att den här inte är 3D. Sen är det en väldigt, väldigt barnslig film, vilket tyder på att den har gått flera år också. Tyder också på att det är barnvagnsbio vi pratar om här. Nu vill jag ha ett svar. Jag älskar att den heter The Movie på engelska, lite fränigt sådär. Jag tror också så här att barnvagnsbio som Joel var inne på innan. I min idealvärld så är inte barnvagnsbio så dyrt. Nej, det är inte. Så jag... 40 spänn. Jag tror att det är för lågt, jag säger 65. Ja. Imse och Vimse the movie kostar på Täby Centrums biograf 40 kronor. Ja! Hur fan är det möjligt? Sa du 40? Ja. Nej! Jag vet inte hur, men han fuskar. Han är för nära. Du säger alltså att han fuskar. Nej, men det är overkligt. Säger du att han fuskar? Ja! Då är det dags igen! Fuskronden! Ifall Johan vinner mot Emil så fuskar Emil. Annars så fuskar inte Emil. Okej. Vinnaren är Emil. Han fuskar inte, sätt dig på plattorna. Man måste ju bara älska gissa priset. Vad som helst kan ju hända. Är ni redo för nästa produkt? Ja. Okej, vänta. Ja. En AK-47
kalasjnikov. Ja, om du kan det här då är du fan, det är inte bra. Okej, okay. Hur mycket kostar den här? AK-47an? Ja, i kronor också, inte i dollar. I kronor? Ja, i kronor. Ja, vad ska ni köpa den här lilla rackaren för? Men, ja, vad fan... Ju... 11 000 då? 11 500. 11 500 kronor? Mm. Emil, din tur. Jag tror ju kanske Joel skulle kunna vara lite närmare, men jag ska inte lägga mig så nära. Känns det som den borde vara rätt dyr. Det känns som den kan säkert på så här svarta marknaden kanske. De priserna liksom kan ju vara jätteolika. Företag som tillverkar de här, är det det priset liksom? Men alltså i Sverige, om den är för kronor, då är det ju, du vet, det är ju skatt och skit på den också. Men tror du det är många som köper AK och sen såhär, jag måste lägga in den här i min deklaration? Man ska inte säga aldrig, men ja, det känns orimligt, ja. Jag vill säga 15, men det känns som att det är lite för nära jord, så jag säger 16. Ni vet väl att Kalashnikov AK, den är känd för att vara extremt billig. Ja, nej! Ett av de billigaste vapnen som är massproducerat. Inget jävla kuriosa snack nu, jag vill bara ha... Den är pissbillig alltså. Du utmanar mig, Joel. Utmanar du domaren? Nej. Nej. Nej, det gör jag inte, men jag vet att vi ska... Nej, vi vet inte vad som händer då. Gissa priset. AK-47 kostar enligt en suspekt hemsida hittade online. Den är skitbillig. Den här kostar 5375 kronor. Fusk! Yes! Han fuskar! Nej! Nej, jag var fan långt ifrån. Bra Joel, du tog en poäng. Ja, verkligen, så snäll ska det se ut när man vinner. Det är så här. Okej, det står 2-1 till Emil. Ja. Nu är det dags för runda 4. Okej, ni är beredda? Ja. Tada! Vad är det? Vi vet ju inte vad det är. Jo, vänta, det där är någonting som man... Det är någon sorts färdmedel. Det är, ja! Det är en China Aqua Skipper. Ja, ja, man åker på vattnet med den. Ja, ja, jag har en film, ni kan få se hur det är. Åh, fy fan, vad dumt. Jag vill dock åka med. Vad fort den går. Jag blir dock lite sugen på att åka med. Är den jobbig att åka med, tror du? Jag vet inte. Jag tror att man... Ja, jag tror att man kan bli... I kommentarsfältet till den här YouTube-videon där jag snodde den här videon från, så stod det: jaha, det är så här man använder den. Det känns ju inte som en bestseller liksom. Det här finns det att köpa på Teknikmagasinet. Gör det? Är det sant? Har du köpt den? Jag har inte köpt den. Finns... Jag var väldigt sugen att köpa den. När du säger att du själv skulle kunna tänka dig köpa den, så då blir det ju priset significantly lägre än vad jag trodde. Jag ska gissa först. Jag gissar först. Det är helt omöjligt ju. Monterar man den själv då? Det måste man göra. Jag säger 1600. Va? Jävlar, det var billigt. Ja, jag tror inte så billigt. Jag tog kanske 5000. Ja, jag är lite rädd. Nu är det spännande här. Den här produkten kostar 3000 kronor! Vilket betyder att Emil är närmast! Emil är närmast! Fan! Ja, det var nära. Okej, inte fusk den här gången, Emil. Nej, inte fusk. Det är ingen fuskomgång alltså. Nej. Du ger mig då. Ja, men det är för att du var 1500 kronor ifrån. Se. I början var de här så fina. De vägrar absolut acceptera när den andra vann. Men nu, efter en halv avsnitt av Gissa priset, är ni vänner? Det är väl mer liksom så här... Vi orkar inte ställa oss upp och bråka. Vi är inte vänner. Okej, okay, nästa produkt. Yes! Ifall Emil vinner den här omgången, så vinner han. Produkt nummer 5. Apple. The Company. Okej, The Company, inte logotypen. Nej, alltså Apple. Och det här är baserat, jag tittar på hur många aktier som har till salu, alltså man kan köpa. Market capen på Apple. Kan vi få en referenspunkt? Hur mycket kostar Microsoft? Nej, ge oss ingenting. Men det är ju jättesmårt, jag vet inte. Det är det som är hela tävlingen. Oh! Du blir alltid sur på att det är för svårt. Oh! Vad är market capen på Apple? Säg, det är dollar. Säg, jag har en sorts dollar. En krona. Ja, jag kommer vara så här off utan helvete liksom. Säg en krona. Hans hjärna arbetar. Jag vet inte, jag kommer säga för lågt eller för högt. Det är... Ja, men... fan. 20 miljarder dollar. 20 miljarder dollar? Ja. Jag vet ju att det var rykten om att Apple ville köpa upp Disney. Apple köpte Beats för 3 miljarder dollar. De måste ju ha mycket mer än det. Ja. Ja, nu måste vi be om ett svar här, tycker jag. Ja, men du fick tänka. Ja, jag fast inte så här länge. Men jag tänkte ju inte när du tänkte. Nej, okej. Okay. Jag tyckte det var högt när Joel sa 20 miljarder, men nu börjar jag ju tänka att det kanske är... Okej, okay, jag säger mer än Joel. Vad är ditt svar, Emil? Jag säger 30 miljarder dollar. 30 miljarder dollar? Ja. Vad är svaret? Ifall man vill köpa Apple. Alla aktier. Ja, jag kom just att tänka på det där superkontoret. Joel kör 20 miljarder dollar. Emil kör 30 miljarder dollar. Det måste ju vara mer. Det är mer. Apple kostar 740 miljarder dollar! Emil, grattis! Jag var närmare, Joel. Jag var så jävla mycket där.
värmer den dig. Apple vill köpa Disney för 200 miljarder. Ja. Det är helt sinnessjukt. Det är störst, det är det högst värde vi värderar just nu. Men Victor, jag antar att du tog den här frågan sist nu när du, för att det ska gå väl ihop med priset du ska ge mig nu. Och priset till vinnaren är ju 740 miljarder dollar. Men Joel, du har chansen att ta priset från Emil. Nej! Du sparar då! Man måste ju bara älska gissa priset! Älskar du! Nej! Hela! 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 Nej!